Välkomna till Geovloggen och nu är vi i Selema. Om ni har sett första videon härifrån Malta så avslutar vi på andra sidan borta på Valenta. Och nu har vi alltså tagit oss över vattnet och hamnat här. Och Karis är full med att hitta cashen här. Vi har alla ledtråd på att det är svart hål. Stairs var det. Här är stairs. Där uppe hittar hon den. Vi ska ta oss igenom hela Selema här och så runt och sen gå strandpromenaden. Vi kommer gå in i stan, ut ur stan till strandpromenaden med vackra vyer och bra cacher. Så fortsätt titta nu och gillar ni det här äventyret så gör ni som taxichauffören gjorde. Han tryckte på prenumerera och började liksom följa den här kanalen och tycker du ska göra också. Men nog om det, nu drar vi vidare in i stan och utforskar denna vackra plats. Och hon får logga färdigt så går vi vidare. Hon kommer ifatt mig. Vi har gått upp för en riktigt brant backe. Säkert en 300 meter upp, rakt upp där. Vad kan det vara? En höjdmeter på 100. Brant är i alla fall jobbigt, men det gäller att lägga i handbromsen när man parkerar sin bil här. Annars kan det gå riktigt illa. Vi ska gå runt här i Selema och logga lite cacher. Så vi ska titta på en multi och 4 traditionella. Ger man sig upp bland husen, de här smala gränderna, så är det nästan som en labyrint. Man får gå höger och vänster, upp och ner tills man kommer dit man ska. Och se upp så att man inte blir överkörd på vägen också, för det åker bilar överallt. Så de här smala gatorna. Men nu är vi i alla fall framme vid en traditionell cache här. Med 8 favoritpoäng. En smål. Svårighetsgrad 1,5, terräng 1,5. Ska vi se om vi kan hitta den. Jag ser också att det är lite mugglare på väg, så vi får väl låtsas som vi inte gör något. Låtsas som ingenting. Nu är vi snart framme. 12 meter. Här framme. Vart kan den vara någonstans? Jag var tvungen att vänta ut ett par mugglar så jag har inte letat ut den. Här, där, titta. Du hittar den. Hon plockar fram den. Vart var den då? Den var nog här i närheten. Alltså. Trevligt ställe, trevligt ställe. Vi lyckades hitta den med hjälp av lite ledtrådar i cachen. Det var lite klurigt här i gränden. Nu ska vi se om vi kan hitta ut från den här labyrinten. För vi ska ju ner till strandpromenaden och gå runt hela Selema. Fågelvägen är 490 meter däråt. Men vi kommer behöva gå runt. Så vi trampar på så vi kommer fram. Frågan är om vi ska gå neråt. Uppåt eller neråt är frågan. Nej, vi går neråt va. Då kommer vi till strandpromenaden ganska snart. Ja, neråt här som Vi går höger. neråt. Lite intressant är ju att Malta har varit en engelsk koloni. Så här kör vi vänstertrafik. Titta på den här bilen här. Han kommer ju inte in i den här bilen. Men föraren är på den sidan. Så då blir det lättare att komma in i bilen. Så det blir lite fel i huvudet på oss också som är från Sverige där vi har högertrafik. Så det gäller att se sig för åt vilket håll bilarna kommer åt. Jag skrek åt Carina förut. Titta åt höger! Nej, då kom bilen från vänster så hon var ju nästan på väg att bli överkörd. Nu kommer bilen här. Vi går ner hit i strandpromenad så slipper vi bilen istället. Väldigt fin strandpromenad de har gjort runt städerna så där längs med havet. Kolla vackert.
Nu börjar vi närma oss en multi med 15 favoritpoäng. När man ska kolla på en skylt för att räkna ut var slutkoordinaterna är. Vart det där ser jag kulan man ska titta på. Jag tror att kulan har rymt. Där den där kulan ska ligga på den där. Jag vet inte, de kanske håller på att renovera, vad vet jag. Här ska jag se på en skylt och 6 siffror, så ska vi räkna lite. Vi sätter oss på en bänk och räknar lite. Vi har räknat och kommit fram till att vi ska hitta en filmburk en bit härifrån. Så vi beger oss igenom den här lilla parken och ser om vi kan hitta slutet. Aha, du har hittat den. Åh, och det är så bra den där currysen. Det var långningen kvar och jag tänker att vi fortsätter längs med strandpromenaden. Vackert är det. Och gillar strandpromenaden och Malta så tycker du ska slänga in en prenumeration. Så går vi vidare mot nya äventyr. Vi tog en liten avstickare från strandpromenaden och kom in i en lugn gata där vi ska logga en large cache. En traditionell var det också. Ja. Se om vi kan hitta den. En large borde man kunna hitta. Labbsteg här om 20 meter, eller 8 meter nu. Och ett labbsteg var det också. Ja, 2 på ett ställe, det är bra. Det är mycket bra. Ja, det är mycket bra. Jag ser en... Nu kunde labben öppnas. Jag ser en grön låda. Ja, jag med. Kan det vara den? En svart låda. Ska vi gå in här? Är den där lådan? Som det står varning för kameror på. Det verkar inte vara den. Vi får leta vidare. Det ska vara en grön låda, säger de. Har vi sett en grön låda? Nej. Nej, men jag ser en grön låda. Här har vi en grön låda. Väldigt fastkedjad och med någon kod. Har vi någon kod? Jag måste kolla om det finns en kod i cachen. Det var en riktigt snygg cache med massa... Vad är det här? Massa Pokémon? Eller? Det är ett stort kinderägg. Ett stort kinderägg är det ju, vad det är. Åh, det är rosa. Jag tror det ska vara TBs här någonstans också. Den där loggboken kanske du vill ha? Är det loggboken? Nej. Eller? Nej. Nej. Vad var det då? Det var bara en bok. Okej. Öppna ägg. Får du öppna ett ägg då? Där har du loggboken. Jag är också intresserad av den från som TV någonstans. Det här känns ju tomt. Nej, det fanns inga TBs i den här. Så vi får stänga. Här har någon skrivit på den här också. Har hittat loggboken kanske. Nej, vi stänger den här. Så där. Den här kanske handlade om scouterna här på Malta. Här kanske vi har herren som grundade scouterna. Lord Baden-Powell. Chef-scout of the world. Där du. Tjena, tjena. Är det okej om vi går vidare lite till nästa cache? Bra, tack. Då går vi. Ja, då lämnar vi scouterna och beger oss bort till en traditionell mitt inne i Selema här. Det ska vara en traditionell med mikro. Vi ska tydligen ta nästa sväng, så vi går åt det här istället. Vi är mitt i en rondell, bilar överallt. Och här ska vi in i en engelsk telefonkiosk med massa böcker. Hittar någon intressant bok här då? Ja. Här. Benny and the Giants.
And other stories. Ja, men den här är ju bra. Det är inte det här han som liksom som planterar en böna och kommer upp till jättarnas land. Jo, men den här kan jag rekommendera. Jag skulle gissa på att det här är en telefonkiosk där man kan liksom byta böcker. Om man tycker att om man har tröttnat på den här boken så kan man byta den och sen så kanske man kan ta den här istället. Ja, så är det. Ska du gå här inne? Ja. Är du klar? Jag är klar. Då går vi. Nu har mörkret lagts över stan och vi har tagit oss tillbaka till hotellet. Jag står här på balkongen och tittar ut över stan. Jag tackar så mycket för att ni har tittat idag på dagens äventyr härifrån Selema. Imorgon ska vi ut och åka lite och titta på lite andra platser. Så ta och prenumerera och ge mig en tumme upp och kommentera vad ni tyckte om äventyret. Så hörs vi snart igen. Hej då med er!